Ok, fyrst med x minus 5 i svære i öfu. Vi har tagit det för utan så 2 svære. Så manfunkter vi det samman. Och med minus för utan svære. För minus vid 10 och minus 4x. Så minus är plus är minus, minus är minus är plus. Efter att mångfald samman ätlar vi núna att samlägga aftin så x i öfu. Det är bara 1 x i öfu så ger bara það och så plus och minus för x för minus 6x. Så bara plus 15 och efter því är det svaret.